Jag gick som i trans och kände mig helt knäckt. En blick, sen visste jag direkt att du hade fått mig fast. Så då fick jag stå mitt kast. Den lust som legat nere, den blev vett. Du hade mig som din privata grej. Den du ringde till när det behagade dig. Jag visste inte då att det skulle bli som så. Att en dag sa du bara tack och hej. Kom tillbaka. Saknar dig för allt vad det bär. Säg, var finns du imorgon när jag vaknar? Minnet från dig är allt som jag kär. Åh, jag saknar dig Belinda. Kom tillbaka nu. I mitt hjärta finns det en. Och det är bara du. Åh, jag saknar dig Belinda. Kom till mig. När kommer du till mig? Om hon leker med dig är hon inget att ha. Var allt mina polare sa ska vara på min vakt. Ja, det har jag alltid sagt. Men lusten blir väckt och det är två. Du sårar mig den dagen då du gick. När tårar fyller min blick. Men kanske finns en chans att vi två kan ses någonstans. Och ge varann det vi aldrig fick. Saknar dig Belinda, kom tillbaka. Saknar dig för allt vad det bär. Säg, var finns du imorgon när jag vaknar? Minnet från dig är allt som jag har kär. Belinda, kom tillbaka nu. I mitt hjärta finns det en. Och det är bara du. Åh, jag saknar dig Belinda. Kom till mig. När kommer du till mig? När kommer du till mig? Jag saknar dig Belinda, kom till mig. Oj, oj, vilket ös och vilket sväng vi kör igång med Bingolotto här igen. Vi saknar Belinda, gjorde ju guldkostbandet, och vi har saknat er så enormt. Men nu är vi tillbaka och hjärtligt välkomna ska ni vara hela gänget. Hoppas vi har massor av vinnare ikväll. Oikein paljon tervetuloa tähän illan Bingolottoon ja kauhean vauhti päällä tietysti heti alusta niin kuin aina. Puoli vuotta on melkein vierähtänyt siitä, kun viimeksi tavattiin, mutta nyt taas ollaan ruutujen ja radioiden ääressä. Gullkustbandet on täällä meitä viihdyttämässä tänä iltana. Ja ihan tapojemme mukaan meillä on myöskin tämmöinen pieni bingo-otto-vieras. Vi har en liten bingo-otto-gäst. Robin, han har fått vänta hela sommaren på att komma hit. Långt har han. Han kommer ända från Böle, men inte tog ju hela sommaren till kom hit. Nej. Robin är 20 år.
Robin on 7 vuotta ja hän on nyt sit odotellut koko kesän, että on saanut tulla tänne bingo-lottoon. Omessejhar också Robin mamma. Sitter snällt i soffan någonstans? Jo då, någonstans får vi in Robins mamma, alldeles säkert. Det är inte jag som är Robins mamma, där är Robins mamma. Siellä on Robinin äiti och lillasyster Rebecca. Där är Rebecca och pappa är med. Och hemma finns lillasyster Carmela som är 1 år. Hon ser på tv med Muffa och Muffa han bandar på video. Och jag vet precis allt om den här familjen. Koko perhe mukana täällä tänään Robinilla. Det måste alltid finnas någon som håller reda på oss. Pitää olla virallinen valvoja. Vår evigt härlige och evigt unge notarius publicus Bo Sandfrid Höglund. Välkommen och stor applåd åt Bosse. God afton. God afton. Hyvää ilta. Och välkommen. Studiogäster har vi, det är de som för så mycket oväsen och applåderar och har sig. Och det är BC-prickarna, bowlinggänget. Ni har säkert många gånger sett i våra jul att det har stått BC-prickarna. Det är det här gänget. Och sen har vi nya gardiner här i vår nya studio. Ordet verhot tulevat ateljé hemmiljö. Våra nya gardiner kommer från ateljé hemmiljö. Och sen hör ni så har vi haft några jätteduktiga flickor som har gjort om den här studion åt oss och den ser nu mer av här längs kvällen. Tämä studio on värjen. Värje on uusittu ihan kokonaan täällä ympäri seinää ja saatte nähdä sit illan aikana, mitä täällä on tapahtunut. Och de tjejerna som har gjort det här, de heter Sofia Nylund och Sofia Biskop. Stor kram och tusen tack till er tjejer. Nu ska vi gå och hälsa på Robin. Där. Och här är Bingo Otto. Du har klarat dig hela sommaren utan att tappa pälsen. Har du tappat lite kanske? Nej. Nej. Bingo Otto brukar ge barnen en kram. Så det är jag. Stor applåd då Robin får en kram. Nu hör du Robin, nu måste jag nog fråga ut av dig. Ska du helst visst åt lilla syster? Ja. Ja. Ska du berätta åt allihop vad lilla syster heter? Jag tror kanske inte hört. Carmela. Carmela. Och så berättade du åt mig förr att ni hade varit någonstans i sommar. Vart hade ni varit? Till Pohamar. Till Pohamar. Och där hade pappa trillat i kön. Ja. Johanne? Ja, så skvättade. Ja. Men sen blev jag så bekymrad och du har lämnat hem dina framtänder. Fick ni så bråttom så tänderna han med då? Va? Jag tar åt honom tänder heller så ni är precis lika. Men jag tror nästa gång du kommer så har du nya fina. Visst? Ja. Ja, har du nog. Nu ska vi se då, vi ska inte plåga dig någon mer. Ska jag öppna lådorna? Jag kan ta den här översta. Ja. Visst? Otto öppna. Åh! Oh. Estrella står det där. Tycker du om chips? Nu ska vi byta sida. Ja. Sådär. Oj, vad mycket chips du får. Och som vanligt så ser pappa jättelycklig ut. Då kommer massor med chips. Isät on aina niin tyytyväisiä, kun tulee näin kasoittain sipsejä. No hör du Robin, vill du ha något mer? Jo. Jo. B eller C? B. B, då öppnar jag den, Otto. Vad står det där då? Wow! Kan få ta wow, ropa småbjörnarna. En egen kamera så får du fota Otto och dig förrän du får. Vad bra. Och med en påse så du får framkallat och allting. Är det bra nu då eller ska vi ta ännu mera? Jo. Vi ska ta mera. D, E eller F? E. E i mitten. Galleri Ann. Galleri Ann vet du är en jättefin presentaffär och nu har du fått en uppblåsbar länstol. Och så när det är jättefina grejer att limma på väggen så det lyser i ditt rum hela natten. Det blir väl häftigt. Ja. Nu får mamma blås hela kvällen så hon kommer till vara ljusblå i ögonen för ni är hemma i Böle igen. Och så sa du att du önskar och önskar och önskar att du ska vinna en tv. Ja. Jo, har inte du någon egen tv? Jo. Om du skulle ge Otto en puss så kanske han skulle lyckas med lådan. Tror du att du skulle ge honom en puss? Ja.
Ge då en pås. No, då ger vi en pås först. En pås åt Otto. Så där ja. Då ska vi välja låda. G, H, I eller J? I. I. Då får du öppna själv. Vad står det där? Yeah. CT Market och TV, Todo. Nämen, stor applåd åt Robin. Jättebra. Nämen, nu var du ju skicklig. Alltså, hör ni det alla barn? Det löns till pussa björnar. Eller åtminstone och inte pussa några riktiga björnar, inte. Då, Otto, så ska vi ju se. Vi vill ju ha gäster nästa vecka också. Har du sett Otto har sin kappsäck här? Kanske du gräver fram en gäst i nästa vecka. Där tog du in, så det är bara. Kan du ta tre till? Som ska få tröstevinst. Vad duktig du är. En till ännu. Tre stycken. Nå ni, nu sitter Robin tills autaa mua ja katsotaan. Kuka on sitt ensi viikon Otto vieras? 4 år. Bor i Solv. En pojk. Han heter Benjamin Lervik. 4 år. Från Solv. Välkommen Benjamin. Och sen så ska vi få småbjörnar också. En liten Joakim som är 6 år ska få en småbjörn. Och Dylan Rak, 3 år, ska få en björn. Och Rasmus Tunis från Vörå, 9 år, ska få en björn. Som ni såg så har vi ju ett jättehäftigt band här ikväll. Och till mig har berättats att på dansbandsparaden så tyckte allihop att ni var bäst. Är det så? Ska du berätta vilka ni är, herr kapellmästare? Ja, no, kapellmästaren är väl egentligen bakom trummorna som vi brukar säga. Men... Kapellmästaren? Ja, kapellmästaren. Vi är ju Guldkustbandet och kanske är känd för de flesta nu här i trakten åtminstone. Ja. Om vi nu börjar från vänster sida där på syntar så har vi Mats Ekblom. Kapellmästaren, trummisen Fredrik Lönnqvist här bakom. Själv heter jag Stefan Hestbacka. Och så har vi ju vår sjungande dam Sara Sundholm som kom med nu. Och jag har förstått att ni har haft massor av spelningar i sommar. Ja, det har nog varit bra. Över förväntan egentligen. Så att... Har ni någon CD på gång eller någonting annat spännande? Inte egentligen nu. Inte. Vi nej, har man mycket gjort... spelningar så spelar inte man in så mycket CD. Nej, man hinner inte egentligen. Och man har jobb på sidan om och så att... Precis. Nå, när ska ni bli proffs och börja turnera runt hela världen? Jag tror inte att det kommer till stadion någon gång. Är proffsen är ju redan, men ni turnerar inte så långt. Inte turnerar vi så långt. Nej, ni turnerar ofta men inte så långt. Helst vill vi hem och sova till kvällen. Ni vill hem och sova till kvällen. Åh, vilka kloka människor. Tack, tusen tack. Och vad ska vi få höra som härnäst? Sara ska få sjunga om sången till dig. Laulu sinulle, Guldkustbandet. Om jag ber dig att
så hoppas jag att vi kan börja om på nytt. Att en gång på kärleken få smaka. Jag väntar nu på svaret ifrån dig. Jag skänker sången till dig. Rungande applåder till Guldkustbandet. Alldeles strax är klockan 8 och vi ska börja spela ettans bingo. Men som vanligt så kollar vi först vad man vinner. Katsotaan mikä on ykkösbingon voitto. Tässä se tulee. Hörru Gulli, de skriver om oss Kokkolabuot i Vasabladet nu. Kom och skoda här du. Nej, hör inte dem i tjärna när jag har läst upp nätet deras. Nå, här förstås. Lokaltidningen tar reda på och berättar. Jakobstads tidning, Pietarsaaren Sanomat och Sydösterbotten är lokaltidningar. JT är bra, Sydin är bra, PS on myös hyvä paikallislehti. Precis, helt nya vinster och en osia voittoja. Lokaltidningar och vet ni gott folk, då ni har vunnit det här så skriv in gärna på lotten vilken av dessa tidningar ni vill ha. JT, Sydösterbottningen, Vasabladet eller Pietarsaaren Sanomat. Siis lehdet ovat nyt pikkuvoittona täällä. Ja, mutta muistakaa sitten mainita, että mikä näistä haluatte. JT, Sydösterbottningen, Vasabladet tai PS. Nyt sitten kantsii vähän tsekata muita lehtiä kuin se, mitä te aina muuten luette. No, har ni chans att kolla på lite extra tidningar. Och här kommer ettans bingo. Och då ni har en rad så ringer ni in och har chans på hemliga lådor. Teillä on vaakasuora rivi, niin ei muuta kuin soittelemaan, niin mahdollisuus on. Salaisiin laatikoihin 49 49 49 21 21 21 21 76 76 76 76 71 71 71 71 57 57. Och för er som ser på TV, de här bokstäverna som ni såg i rutan, de ska bilda till Otto-tävlingen ett bilnamn. 56 56 72 72 72 72
39 39 39 39 50 50 50 50 84 84 84 84 8 8 8 8 11 11 1 1 1 1 Nummer 1 nummer 1 nummer 1 nummer 1 nummer 1 59 59 59 59 42 42 42 42 35 35 35 35 16 16 16 1 6 20 20 2 0 2 0 60 60 6 0 6 0 38 38 3 8 3 8 89 89 8 9 8 9 Nummer 2, nummer 2, en 2, 2. Och där var det bingo. I Bingolotto nästa vecka kan du vinna medelhavskryssning för 2. Värde nästan 30 000 mark. Ensi viikolla voit voittaa Välimeren risteily 2. Arvo melkein 30 000 markkaa. Vain Bingolotossa. Då grattar jag alla vinnare till ettans bingo och ni vann tidningar. Och kom ihåg att skriva på lotten vilken av dessa tidningar ni vill ha. Muistakaa sit mainita siinä teidän voittoarvassa, että mikä näistä lehdistä te sit haluatte tilata. Då väntar vi på vårt första samtal och här har vi ju det. Och tyt tyt låter det. Då väntar vi på nästa samtal. Så får vi se. Där är ju i alla fall någon på linjen. Ihan varmasti joku siinä langan päässä on. Mutta häippäs jonnekin. Inte ska vi nog vara så där blyga då vi kör första gången i höst. Teknikens under. Hallå, hallå. Här var det Bingolotto. Där hörs ljud men jag hör ingen människa i. Jo, hör jag nog. Där är då. Vem har vi där? Nancy Syring. Och du ringer ifrån? Singsby. Välkommen Nancy. Tack. 9 lådor har du att välja på. Och vilken vill du ha? Jag ska försöka med nummer 2. Du ska försöka med nummer 2. Hör du Nancy, du är riktigt vårt premiärlejon. Ja, tack. Hur har din sommar varit? Jättebra. Jättebra. Har du gjort något särskilt? Nej, inte vidare. Inte något vidare. Men ja, härligt väder var det i alla fall. Och oj vad chockad man blev då det blev vinter helt plötsligt.
Ja, det blev man. Men jag skulle säga att jag var på bingolottokryssning i maj. Du var på bingolottokryssning i maj? Ja, tyvärr, då jobbade jag. Ja, jag hörde det. Ja, så nu, snälla Nancy. Ja. Ta nu då en bingokryssning till så får vi råkas. Vi tar det på nytt, ja. Det går bra här. Ska vi testa om den sist. Skulle råk finnas här? Ja, vi ska se. Vi ser vad som är bakom tvåan. Ja, tack. Det blev en garageport, hör du. Har du garage? Då skrattar du så glatt. Ja, jag har garage med två dörrar. Har du garage med två dörrar? Ja. Här ska vi väl nog säkert få rädda upp på något sätt. Och kanske, de har ju sådana där som går så här och som du lägger halva och halva. Nej, men det blir ju inte så lyckat. Ja, kanske inte riktigt. Stort grattis. Jag tror dina grannar kommer att bli jätteavundsjuka. Hej då. Välkommen hem, Chamberlain dörröppnare och garagedörrar får du från Bema Systems i Näppes. Tervetuloa kotiin, Chamberlain oven avaajat sekä auttallin ovet saat Bema Systemsistä Närpiöstä. Näin sitten Nancy voitti tämmöinen upea Bema Chamberlain autotalliportti, ihan täysautomaattinen. Mera, mera lådor vill jag dela ut och här kommer den on. Hallå, hallå, bingolotto. Ja, hejsan. Nå, hejsan, svejsan, vem är där? Ralf från Närpes. Tjenare Ralf, välkommen. Tackar. Fick du fort bingo eller? Nå, det var nog rätt sent. Det var rätt sent, men här är du i alla fall. Ja. Vilken nummer, tvåan får Nancy iväg med? Vi tar ettan. Du tar ettan då, du håller dig nära Nancy. Jo. Är ni kanske bekant? Nå, inte direkt. Inte direkt? Nej. Så det nära varandra har ni aldrig varit för? Är nog närmast, jo. Är nog närmast, ja. Okej, då ser vi vad som finns i ettan. Bing och kryssning. Ja. Hör du kära vän i Närpes? Då ska jag berätta åt dig. Den 17 till 19 maj. Då ska du och jag och massor av andra människor åka iväg till Stockholm. Ja. Och du får ta en kompis med dig och vi ska bo fint, ha jättekul, äta gott och bara tjoa och tjimma. 17 till 19 maj, värde 5000 mark. Ja. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. Närpion oma poika Ralf voitti näin tämä bingolottoristeily, joka on 17-19 toukokuuta ja todella suosittu voitto. Hallo, hallo bingolotto. Hallo. No hallo, vem? Maivor Väno från Värnomässi. No men kära barn, tänkte jag säga. Värnomen bygger mitt hjärta. Ja. Ja. Välkommen. Ja, tack. Man behöver ju inte fråga hur ni har det i Värnum. Ni har det bra. Ja, naturligtvis. Naturligtvis, ja. Värnum byaråd är ju faktiskt en ny bingolotts försäljningsförening nu. Ja, det är därifrån jag köpte dem. Därifrån har du köpt dem. Och så lyckat det blev. Ja. Si bara. Vilken nummer? Nummer 4. Nummer 4. Ni håller er här på hörnet idag. Ja. Då ska vi se rakt under det varma, lysande hjärtat. Modeviken. Blir du glad? Ja, ska jag skicka min man eller ska jag komma själv? Nu får du väldigt gärna komma själv. Ja. Eller det här skulle ju nog måste kanske fundera lite på. Ja. Skulle han bli bättre piffas upp än dig eller vad är, ja. Det, vad är det du försöker säga? Jag vet inte. Nu tror jag det blir jag. Det blir nog då. Ja. Jag ska berätta åt dig vad du ska få vara med om. Du ska gå till Shoestop och köpa skor. Du ska gå till JBA och köpa kläder. Du ska gå till Öström och handla smycken åt dig. Du ska bo på Stadshotellet med din man. Och du ska äta gott tillsammans med din man på Maria Malm. Ni ska åka taxi. Du ska få en ny makeup av Karina. Du ska få en ny frisyr hos Anke och Pias. Och sen ska du komma och visa upp hela härligheten hit i bingolotto nästa fredag. Värde är cirka 5000 mark. Oj, oj, oj. Stort grattis och jag ser fram emot att råka dig nästa fredag. Ja. Tack, tack. Hej då. Hej. Då ska vi fortsätta.
tämmöinen ihana muotiviikonloppu täällä Pietarsaaressa. Arvo 5000 markka meni Värnumiin tonne Ähtävälle täällä Pedersöörissä. Vad är det vidare? Nu kör vi så det ryker. Vi spelar tvåans bingo så ser vi om man vinner. Kakkosbingon voitto tulee. Aito, oikea Hartwall-jaffa. Okej, nu blir det tvåans bingo här och Hartwall, god dricka. Hartwallin lahjakortti arvo 100 markkaa. Mutta ensiksi, först, så ska vi uppmärksamma Bingo 8-tävlingen. På väggen som ni ser här, tyvärr radiolyssnare, det här ser inte ni. Men följande bokstäver finns. F. A, T, I. Skramla om dem och det blir ett bilmärke. Bingo 8-tävling. Siis, keksikää näistä kirjaimista auton merkki. F, A, T, I. Fati. Se ei ole mikään auto. Keksikää joku toinen. Nu ska vi spela tvåans bingo. Kakkosbingo ja Hartwall on voittona. Här kommer siffrorna. Och jag tittar upp i min monitor, därför ser jag så där salig. 79, 79, 29, 79. Tjugotvå, 22, 22, 22. 49, 49, 4, 9, 4, 9, 47, 47, 4, 7, 4, 7. 65, 65, 6, 5, 6, 5. 67, 67, 6, 7, 6, 7. 59, 59, 5, 9, 5, 9. 46, 46, 4, 6, 4, 6. 86, 86, 8, 6, 8, 6. 35, 35, 3, 5, 3, 5. 77, 77, 7, 7, 7, 7. 16, 16, 1, 6, 1, 6. 88, 88, 8, 8, 8, 8. 18, 18, 1, 8, 1, 8. 54, 5, 4, 5, 4, 54. 24, 24, 2, 4, 2,
4. Och där sitter en BC prick i rutan. 60 60 6 0 6 0. Elva, 11 11 1 1 1 1. 37 37 37 37. 71 71 71. 58 58 58. 33 33 33 33. Och där var det bingo. Kakkosbingo on valmis. Товарищи, внимание, отойдите от двери. Повторяю, отойдите от двери. Tills alla vinnare, Hartwall 100 mark, Hartwall 100 marka. Du som vann kryssning och du som vann Modeviken. Ni fick också 2 biljetter till Crown & Country i Kronoby Sporthall den 17.11 klockan 20 med Mikko Alatalo och George Highfield. Precis. Hallå, hallå, bingo lotto. Hallå, ja. Hallå, ja. Vem har vi där? Det var Nixon från Nämndes. Välkommen. Tack, tack. Vad sa du för namn? Nixholm. Nixholm, jag tyckte du sa Nixon. Nej, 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 nej. Jag tänkte säga good morning Mr. President, men det blev ju inte så. Nu är du Nixholm, vilken lodda vill du ha? Nu jag ska fråga frun, är hon som har vunnit? Är fru. Men hon vågar inte ring, säger du. Är presidenthostron själv som har vunnit? Ja. Mm. Vad? Nummer ska ta. Nummer 7 ska hon ha. Nummer 7 ska hon ha? Ja. Då ska hon väl få det. Har du gjort någonting så det är extraordinärt i sommar då? Sen vi råkade sist. Det går som rundgång. Vänta, hör du, jag hör inte. Nu, säg nu. Har du gjort någonting extra spännande i sommar? Nej, jag är som pensionär. Alltså jag har inte så mycket. Men då har extra, man väl... Liksom man går som liksom under halsen själv. Ja, man går som under halsen själv. Ja. Som man är pensionerad så. Ja, ja. Det är tillräckligt mycket att göra här. Nej, det räcker nog. Det är fullt upp då från mön till kväll. Precis, ja. Det lär bli bråttom i pensionsåldern. Ja, det är nog svårt att få dagen direkt till. Hej, ja. Kan du ha någon förklaring på varför det blir så det? Nå, är så den här. Förr så har man ju inte det. Man har ju arbetet då. Ja. Men nu så har man som tid, men då har man för mycket arbete. Så pension är egentligen ingenting att vänta på? Ja, nå, egentligen. Men det är ju lugnt om mönan. Jag går i arbete och hon går i jobb. Så det är ju bra. Då man ju ligger lugnt. Ja, du har frun i arbete. Ja. Annars ska jag ju inte leva. Är fast om frun om du lever eller inte? Jo. Vad sa du? Jag sa, är fast om din fru att du lever? Mm-mm. Jag brukar tack henne nu och då. Ja. Vi ska riktigt nig och tack frun för att du låter han vara med fortfarande. Ja, ja. Nummer 7. Åt fru Nixholm. Ja. Finnar Foresta, ja, hörde, hur ska ni nog ha tid? Hon sa inte ord. Ord riktigt stum.
Men är tack det... i alla fall, hör du. Får jag berätta vad du har vunnit? Jo, det får jag. Men rätt åt henne, du får ta med hon själv. Nej, jag vill inte. Slåss ni eller? Nej, hon vill inte. Om ni kan lugna er lite så ska jag berätta att ni har vunnit en resa till Stockholm. Det var fint. För två personer. Va? För två personer. Bra. Så ska ni flyga med det säkra flygbolaget Finnair och bo på det underbart fina hotellet Foresta som ligger på det fina Lidingö, vet du. Jo, jag vet var det finns. Då vet var det finns. Där ska ni vara nu, frun och du. Ja, bra. Tack ska du ha. Jättestort grattis och en stor kram till frun. Tack. Ja, jag ska... Hej då. Foresta i Stockholm när du vill trivas. Allt du behöver under samma tak. Foresta Tukholmassa. Ja viihdy taatusta. Todella mukava mies nimeltään Nixholm Närpiöstä soitteli ja hän sitten kertoi, että ilman vaimoa häntä hän ei jaksaisi millään. Häntä ei olisi olemassakaan. Vaimo käy töissä ja hän pitää hauskaa. Aika hyvä työjako. No niin, seuraava puhelu Nesta Samtal. Hei Katta, det här är Eivor Haga. Hei Eivor Haga. Jaha. Välkommen. Tack. Bekanta till och med. Ja, äntligen. Äntligen. Berätt något allihop varifrån Eivor Haga är. Från Skutnäs. Från Skutnäs, ja. Vi bor ganska nära varann. Ja, vi gör det. Och nu har jag min nummer färg, men om jag ska prova på nian. Du ska prova på nian. Vilken var din nummer? Fyran. Var fyran din nummer? Ja, Modevik. Aj. Ja. Hesko har varit här. Hesko har varit här. Vi ska se vad jag har för alternativ åt dig, Eivor. Vi ska hoppas det här är bra. Jag tror att du blir nöjd. Bra. Jag hoppas så. Här kommer den. Sportiga Mattsson, du är ju sportigast i hela Skutnäs. Ja. Ja. Nu ska du få ett skidpaket. Jaha. Ja. Och jag kan fast personligen komma och se till så du börjar skidor. Ett skidpaket från Sportia Mattsson värd 2200 mark. Och Limsa vann du på lilla bingon så du får ta en stor hartvarflaska med i bakfickan. Tack. Stort grattis och trevlig vinter. Tack. Sportia Mattsson. En märkvärdigt bra sportaffär med allt för idrott och fritid. Gör som allt fler. Kom till Sportia Mattsson i Jakobstad. Sportia Mattsson, merkillisen hyvä urheiluväline kauppa. Kaikki urheiluun ja vapaa-aikaan. Tee niin kuin moni muu, tule meille. Sportia Mattsson, Pietarsaari. Mun naapuri melkein Eivor Haaga Pietarsaaresta ja Skutnäsistä voitti näin suksipaketti arvo 2200 markkaa ja mä lähden sit kattoo, että se todella hiihtää kans. No niin, hallo hallo, vem där, kuka siellä? No hejsan, mä oon Sofia Oman. Sofia, och du ringer ifrån? No jag ringer från Fossbyen. Du ringer ända från Fossbyen? Ja. Är du hem hos någon spelar? Jo, jag är min föräldrar och spelar. Ja, ja, är ni stort gäng? Nej, det var nog bara jag och pojka min. Men... Jag och pojka min? Ja. Vilka vill du ha? Ja, vad har du kvar? Jag har 5, 8, 3 och 6. Oj, jag tar åttan. Oj, du tar åttan. Ja. Blev det besvärligt? Ja. Då öppnar vi med en gång, så behöver inte vara besvärligt så länge. Dux, hör du KK-möbler och dessutom så har du vunnit två biljetter till det här Crown & Country i Kronoby Sporthall 17.11. Så du ska få fara på countryfestival också. Ja, men det låter riktigt bra. Det låter jättekul med Mikko Alatalo och George Highfill. Men då du har rockat löst i country en hel kväll så då ska du vila dig skönt i en Dux-säng eller någon annan härlig Dux-produkt. Och det låter riktigt bra. Det här låter mysigt, va? Ja, stort, stort grattis. Tackar, tackar. Mm.
Näin voitettiin Dux lahjapaketti KK Möbleriltä ja oikein sopiva biisi Ring Ring. Riktigt bra låt här i Bingolotto. Ring Ring med Guldkustbandet. Dark and dreary night, seems like nothing's going right. Won't you tell me, honey, how can I go on here without you? Yes, I'm down and feeling blue, and I don't know what to do. Oh, ring, ring, why don't you give me a call? Ring, ring, be happy inside of I Bingolotto nästa vecka kan du vinna medelhavskryssning för två, värde nästan 30 000 mark. Ensi viikolla voit voittaa Välimeren risteily kahdelle, arvo melkein 30 000 markkaa, vain Bingolotossa. Ring alltid för 99 penny per minut, med Radiolinjas aina abonnemang. Radiolinja-anslutningar från Tekniset Nelsons i Närpes. Nyaste GSM-telefonerna, nyaste inom hemelektronik, kom in och diskutera till Nelsons i Närpes. Radiolinja-liittymät, GSM-puhelimet, kotielektroniikka Nelsons Närpiössä. Okej, då ska vi spela treans bingo efter att vi hörde härliga Guldkustbandet med Ring Ring. Kolmos bingo, mutta ensiksi katsotaan mikä hän on tämän bingon voitto. Först ska vi se, vad vinner man i treans bingo ikväll då?
Vackra blommor är alltid på sin plats, och varför gillar väl vardagen mer att få blommor eller ge blommor? Ihania kukkia, kukka lahjakortti on kolmosbingon tämän illan voitto. Kukkia on aina kivaa saada ja myöskin antaa. Bingo 3, bingo 3. Lycka till allesammans. Ring, ring och slå en signal så får ni hemliga lådor. 28, 28. 28, 28. 19, 19. 1, 9, 1, 9. 42, 42. 4, 2, 4, 2. 65, 65. 6, 5, 6, 5. 45, 45. 4, 5, 4, 5. 50, 50. 5, 0, 5, 0. 72, 72. 72, 72. 38, 38. 38, 38. 33, 33. 33, 33. 75, 75. 75, 75. 27, 27. 27, 27. 49, 49. 4, 9, 4, 9. 30, 30. 3, 0, 3, 0. 47, 47. 4, 7, 4, 7. 43, 43. 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3,
55, 55, 55, 55. Otti två, 82, 82. 85, 85, 85. 81, 81, 81. Och 57, 57, 57. 31, 31, 31. 71, 71, 71. 44, 44, 44. 37, 37, 37, 37.
39.39 och där hade vi bingo. Lokalförsäkring, lähivakuutus. I Bingolotto nästa vecka kan du vinna medelhavskryssning för två, värde nästan 30 000 mark. Ensi viikolla voit voittaa Välimeren risteily kahdelle, arvo melkein 30 000 markkaa, vain Bingolotossa. Här är det fart och fläkt i studion. Täällä on todella hauskaa tässä studiossa. Treans bingo, kolmos bingo oli valmis. Och här har vi samtal. Hallå, hallå. Haloja. No haloja, kuka siellä? Ja, terve vaan. No terve vaan. Mistä päin soittelet? Laatmosta. Tervetuloa. Luodosta, eikö ole näin? Kyllä. Kyllä. Kuule, mulla olisi täällä vitonen, kolmonen ja kutonen vielä jäljellä. Joo, sitten huutaa kutosta täällä vieressä. Aha, onko siellä iso porukka pelaamassa? No, koko perhe tässä. Koko perhe. Kuka monta kuuluu sun perheeseen? No, onhan meitä nyt tässä muutama. Muutama? Onko kyllä kaikki kotona vai onko joku hukassa? Kyllä niitä on riskoonkin lähtenyt osa. Niin. Ne on jo siinä iässä. Joo. Kyllä. No niin sitä pitää. Vauhtia pitää olla elämässä. Kyllä se sitten tyyntyy aikanaan. Kyllä. Vaikka kyllä tämä eläkeläinen muuten kertoi, että sillähän oli niin kiirettä, että ei sitten millään. Joo. No niin, katsotaan mitä kutoses on. Esse Möbel. Esse Möbel. Onks tuttu firma? No, kyllä on keittiö katsoa, niin jotakin tuttua siellä. Niin joo, no te olette nyt saanut tämmönen upean lahjakortin. Voitte sitten lähteä katsoa vähän uusia kalusteita sinne kotiopäin. Voit katsoa sitten filmistä, joka tulee tämän jälkeen, että minkälaista tavaraa te olette voittanut. 2 000. Kiitoksia. Onneksi olkoon. Traditionella stiliga möbler gjorda med modern teknik. Värmebehandlad björk, dagens melodihus, Esse Möbel. Perinteiset tyylikkäät huonekalut. Lämmin käsitelty koivu on päivän sana. Esse Möbel. Till Lars må vanns det här 2000 marks presentkort till Esse Möbel. Och visst gör de väl fina möbler på Esse Möbel i Esse? Jo. Jo, säger någon där. Hallå, hallå. Ja, hallå. Nå hej, vem är det? Nå hej, Barbro som Lars må. Igen en Lars må bo. Ja, hemma, vi satt i samma soffo. Sitter ni i samma soffo? Ja. Nej men goddag. Goddag, goddag. Vilken jättetur. Ja, på han är ännu en tredje som sitter med telefon. Jo, vi har nu här. Nej, kan ju inte vara sant. Ja. Femman eller trean? Ja. Femman. Femman. Ja. Du låter som du ska tycka att det är lite spännande. Ja, en lite nu, jo. Lite nu. Har du spelat mycket bingolotto? No, nu nästan varje gång. Ja. Såna tjejer tycker jag om. Ja. Jag är ju Lars må bo på somrarna. Ja, jag vet det. Du vet det, ja. Ja. Jag var ju här i Borekodberg. Ja. Mm. Som vi har villan på. Ja. Femman kommer här. Tack. Oj, jästas. Oj, säger jag och jag. Men här flickor, så jag får inte. Nej, men nu ska någon flickan ut och rejs. Hör du, nu är det så att vi har resecheck på gång. Och här turen som avgör hur stor den blir. Ja. 1000 mark i potten. Den kameran använder vi. Och så ska vi då se hur många gånger. Välj fritt färg och siffra. Grön 4. Grön 4. Oj. 3 likadana så då är det okej. Ja. Mira. 2. Vad är det för färg? Lila. Lila, den. Ja. Aj, nu sjönk. Ja.
No, gult var. Gult var. Ja. Jaha. Röd tri. Du hoppar omkring lite. Ja. Mm. Aj, aj, aj. Hör du hitta en till så blir jag så glad. No, blå 1. Blå 1. Mm. En 4 till. Ser bra ut. No, blå 4. Blå 4. Ser du att jag svänger dem så det är så jag ser dem först. Mm. 5000 mark! Oh. 5000 mark Ingves resor. Tack. Stort, stort grattis till Larsmo och trevlig resa till din flicka. Ja, tack. Hej då. Tack, hej då. Ingves bussar firar 50-årsjubileum år 2002. Detta gör att Ingves resor har en gedigen erfarenhet av allt inom resebranschen. En del av din reseupplevelse är våra erfarna chaufförer och reseledare. Ingves resor skräddarsyr en resa just för dig och dina speciella önskemål. Vi sköter dessutom båt, flyg och hotellbokningar till det land som du planerar att besöka. Gör som många, många andra. Kontakta Ingves när det gäller resor. Kom med du också. Och hör ni där i Larsmo, ni vann också 2 biljetter till det här Crown and Country i Kronoby sporthall. 17.11 klockan 20 med Mikko Alatalo och George Highfield. Vårt sista samtal för ikväll. Vi med en puhelu tänä iltana. Bingolotto, hallå. Hallå. Hallå, vem där? Stefanie Närpes, ni bor hugget dit söderöver ikväll. Ja. Här föreningarna som har jobbat duktigt. Ja, det är krafthockey som har sålt upp. Och det har varit på er allihop. Ingen har fått gå hem utan bingolott. Nej. Ja, så ska det vara. Då ska vi se vad Stefan i Närpes får i låda 3. Silja Line står det här. Hör du en resecheck för hela 3000 mark? Mm, tackar. Och dessutom så får du också inträdesbiljetter till Crown and Country i Kronoby. Så nu kommer du då hit norröver den 17.11. Jaha. På countryfestival, visst? Jaha, vi ska se. Ja, för 2 personer så är det nog bara till läggfara. Om vi får det att passa in. Om ni får det att passa in, ja. Jo. Stort grattis och en riktigt trevlig helg. Tack. Hej då. Anderssonin voittaminen on ehdottoman tärkeä huomenna. Tutki näitä vielä illalla. Ah, god morgon, Mr. Larsson. Men jag heter Josio, du är Mr. Andersson. Vet ni, massor av föreningar är engagerade i Bingolotto och provisionerna har ju faktiskt stigit från 5 mark till 12 mark per såld lott, så nu löns det verkligen också. Nya föreningar, ta kontakt med oss och kom med och sälj och stöd verksamheten. Sen vi började för lite mindre än 10 år sedan så har vi stött föreningslivet med över 40 miljoner här i nejden och det är inga småslantar det. Det är det inte och det är tack vare er. Spelare och föreningar som det här kan pågå och fortsätta. Noin 10 vuotta me ollaan oltu vauhissa ja noin 40 miljoonaa markkaa. Se on hauska sanoa sitä nyt, kun sit, kun se muuttuu euroksi, niin sehän menee niin pieneksi se summa yhtäkkiä. Noin 40 miljoonaa markkaa ollaan jaettu rahaa seuroille ja se on tietysti teidän työ, teidän seurojen työ. Ja nythän tämä provikka on noussut 5 markasta 12 markkaan per myyty arpa, että nyt kansi myydä näitä. Här får ni se de föreningar som ni har köpt era lotter av denna gång. Elikkä myyjäseurat tulevat nyt tässä ruutuun. Thank you.
kiitokset teille. Ett stort tack till er. Och det är ju många också som har köpt lotter och inte hinner kolla dem idag. Så har ni såna bekanta så berätta det här åt dem som jag berättar åt er nu. Sista jotka ette ole nyt joku, tiedätte joku, joka ei ole ehtinyt pelata tätä tänä iltana, mutta haluaisi tietää, että mitkä hänen numerot olivatkaan. Niin meillä on kotisivu, en hemsida, www.vfbingolotto.com, COM alltså. Närpes TV, textslingan, JT på söndag, Vasabladet på söndag. Siis kotisivu www.vfbingolotto.com. Närpion telkkarin tekstissä, JT:ssä sunnuntaina ja Vaasabladetista sunnuntaina numerot. Jag vet att ni skulle vilja att jag skulle låta ut bilen, men jag håller på att suga på den här karamellen hela tiden. Vi kan se hur den ser ut i alla fall. Här kommer bilen alldeles strax. Våga och vinn. Uskalla ja voita. Fiat Punto. Fiat Punto. De frågar här i publiken om jag är nervös, när faktiskt inte minsta jag njuter av varje sekund. Och framförallt nu då vi ska lotta ut bilen. På framsidan på er lott har ni en lottnummer. Arpanumero on arvan tässä etusivussa. Katsokaa tarkkaan. Tässä se tulee nyt se arpanumero. 79 000 on arvo. 79 000 bilen värd. Lycka till. Jag håller tummarna åt allihopa, varenda en av er. 00-8-1-9-3-8-1-9-3. Och jag kan försäkra er, jag var jättelångt ifrån. Jag hade 12-3-4-7. Siis 8-1-9-3. Stort grattis till dig som är ägare av en ny Fiat Punto. Du får den under nästa vecka och vi hoppas att kunna presentera dig som gäst här i nästa veckas Bingolotto den 9. Nu ska vi ta och lugna ner oss och i någon gård så tror jag att de får lugna ner sig jättemycket. Nu ska vi höra på Guldkustbandet. Kärlek fick du ifrån mig. Jag var lycklig och jag gjorde allt för dig. Du var det finaste jag sett. Att vara kär det var så lätt. Det var aldrig någon tvekan. Det var rätt just då. Att allting är över. Skyll inte på mig.
Ja, så har vi fått vår första bingolotto kväll till sin enda. Och nästa fredag syns vi igen den 9/11. Och då hör ni gott folk, då har ni chans på den här medelhavskryssningen. 27 000 är den värd och vi åker sen ett helt gäng någon gång på våren. För två personer, så nu ska ni spela så får ni vara med på en superupplevelse. Team Ansika och band rockar lös här i nästa fredag. Ni minns dem, de har varit med för jätteskojiga killar. Och hör ni våra säljande föreningar så uppmanar vi att skicka gärna era vimplar eller era standard hit till oss till Bingolotto-studion. Så får vi hänga upp den på någon vägg för vi är så stolta över att ni finns. Ensi viikon perjantaina tavataan taas ja silloin arvotaan näitä ihania risteilyjä arvo 27 000 markkaa ja tietysti laatikot täynnä muita hienoja voittoja. Suurkiitokset kaikille vieraille, Robinille, perheineen, Kulkustbandetille. Ett stort tack till våra gäster, BC Prickarna. Tusen tack till Robin och hela gänget. Och till Otto som ser lite trött ut, men det är alltid tungt och det är premiär. Och till Kulkustbandet och vi vill höra mer av er. Vi syns om en vecka, var snälla åt varann, hej då. Just go.